morgon. God morgon, god morgon, god morgon, god morgon, god morgon. Och välkomna till ett nytt avsnitt av Gravid vecka för vecka. Idag är det måndag, idag är det den 10 juni. Och idag är en väldigt speciell dag. För idag är första dagen som jag, ja, kolla här, amningsinläggen bara är överallt. Idag är första dagen jag är hemma själv med Ingrid. Det är ju nämligen så att Rasmus har ju varit hemma i en månad nu. Och det har varit så skönt att ha honom hemma på heltid så här länge. För vi har kunnat komma in i, ja, med föräldralivet tillsammans och sådär, ni vet. Så idag är jag lite nervös. Men det ska nog gå bra. Så idag ska ni få hänga med mig på en liten vlogg. Jag ska gå och handla. Nej, jag ska inte åka och handla, för det har vi redan gjort, vi har handlat på nätet. Men jag ska åka och hämta maten. Och jag kan säga att jag är lite nervös för idag. Det kommer säkert gå skitbra, men lite nervös. Så, det är första gången som sagt. Så att ni ska få följa med på lite vlogg idag när jag är hemma själv med Ingrid för första gången en hel dag. Så vi kör! Välkomna till oss. God morgon, älskling. Tog du lite sovmorgon idag? Åh, så gott du har sovit. Hej! Hej, älskling. Har du sovit gott? Har du sovit gott? Hej! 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 Har du sovit gott? Ja, det har du. Det har du. Ska vi byta lite blöjis? Och sen käka lite frukost. Sådär, då har jag fått på mig lite smink. Jag glömde äta frukost idag, insåg jag. Klockan är väl 10 nu. Ja. Ja, ja. Så lär det väl bli några gånger, tänker jag. Så nu ska vi åka iväg och hämta lite mat på ICA. Första bilturen. Bara jag och Ingrid. Är det lilla syster? Hej, älskling. Är du redo nu? Har du fina kläder på dig? Har du fina kläder på dig? Ja. Vi kommer snart hem igen, Matta. Helvete, detta går så bra. Det går så bra att vara mammaledig på egen hand. Baby sover. Maten är hämtad. Jag har glömt att äta frukost, det känner jag. Jag är ashungrig. Men det går bra nu. Det går riktigt, riktigt, riktigt bra nu. Säger jag, så brakar väl helvetet lös när vi kommer in. Vi har verkligen fått en sån riktig bajsunge. Så jag tror att vi gjorde av med 6 paket blöjor. 5 eller 6 paket blöjor till första veckan. Så ni kan ju tänka er, det är typ så, det är typ 28 blöjor i varje eller någonting, varje paket. Och så, ja, och så 5 paket och 6 på första veckan. Man bara, ja, det är bra jobbat, Ingrid, om man säger så. Och så har vi fått byta nu till den lite större blöjan. Det hade ju varit bra med en årsprenumeration på Liberos blöjor. Det kan jag ju inte säga annat. Det hade varit rena drömmen. Bara få hem så här månadsvis. Fan vad gött det hade varit. Och så glömmer ni väl inte att gå in på libero.se och gå med i Libero-klubben. För där kan ni registrera de här koderna som står i blöjpaketet. Och där finns hur mycket som helst man kan få. Dels kampanjkoder då, så att man kan få bajsdräkter och sånt. När man har kommit upp till ett visst antal kampanjkoder. Eller så kan man få, ja, men typ massa bra att ha grejer när man samlat ihop massa poäng. Så gå in på libero.se och bli medlem på Libero-klubben. Och börja registrera era koder som finns på insidan av de här blöjpaketen. Fan skitbra. Jag har beställt hem en body från Lindex till exempel. Nu när man har kommit upp i lite koder. Den ställer vi där. Sådär. Packa upp mat. Första promenaden ute med hund och vagn. Idag önskar jag att Rasmus hade gått en valpkurs med den här hunden, som hade varit lite uppfostrad. Varmt är det med. Och jag har hoodie på mig, jag vet inte varför.
man är inte jättevältränad efter förlossningen liksom. Så minsta lilla gör mig astrött. Det är närhet som räknas på kvällarna kan man säga. Hon är väldigt närhets. Vill ha närhet hela tiden. Mm. Nu har vi haft vänner här och vi har ätit grillade burgare och kladdkaka med karamelliserade popcorn, eller inte karamelliserade popcorn, kolasås, hemmagjord kolasås på popcornen, fan vad gott det var. Summan av första dagen som mammaledig själv. Det har gått jättebra. Det har varit så mysigt. Det känns helt sjukt att hon är här. Jag kan inte ens fatta det. Att det. Nu har det gått en månad. Hon är en månad gammal liksom. Nej, hon är en månad gammal imorgon på tisdag. Hon är 4... Ja, skitsamma. Hon är 4 veckor gammal. Helt sjukt att hon har varit här i 4 veckor. Det känns så självklart på något vis. Det är som att hon alltid har varit här. Man kan inte ens förstå vad man... Jo, det där med att folk inte förstår vad de gjorde innan de fick barn, det fattar jag inte riktigt. För jag förstår vad jag gjorde innan jag fick barn. Jag fick tiden liksom att gå. Men det känns ändå så självklart att hon är här på något vis. Det är kladdig i käften, eller? Ja, det kan vara lite läppstift. Jag har fått ut det för jag ber om ursäkt. Nej, men det känns så självklart. Hon är liksom så självklar här hemma hos oss på något vis. Så summan av mammaledighet, men du vet, jag är fortfarande, jag är fortfarande liksom helt så här roddig. Jag har så svårt att sätta ord på mina känslor. Jag har haft jättesvårt att sätta ord på mina känslor sen förlossningen, liksom kunna beskriva vad jag känner. Jag vet, när jag har suttit med Rasmus i soffan och helt plötsligt bara börjat gråta. Och jag inte kan förklara varför. Jag har alltid varit jätteduktig på att sätta ord på mina känslor. Men just nu är jag inte det, mer än att jag kan säga att jag är så jävla lycklig. Jag är så jävla lycklig över den här lilla personen. Så att jag... Nej, det är det enda jag kan säga. Jag kan inte förklara något mer. Det har varit en helt fantastisk dag. Nu hörni, är detta näst sista avsnittet. Så nästa vecka är det sista avsnittet för mig. På gravid vecka för vecka. Då har vi varit med i... Ja, jag kan inte ens räkna. Sen vecka 26. Vi har varit med så många veckor. Nu tänkte jag att ni skulle få önska lite. Vad ni vill se i nästa vecka. Eller nästa vecka då. Vad vill ni se? Vad vill ni att sista avsnittet ska bestå av? Ja, vad vill ni ha? Helt enkelt. Berätta det för mig i kommentarsfältet. Så ska jag och Ingrid knoppa ihop något riktigt bra till sista avsnittet. Nu är jag jättetrött. Så nu ska jag gå och lägga mig. Vi hörs. Puss och kram.